Hej och varmt välkomna till Svenska utvärderingsföreningens seminarieserie. Jag heter Marcus Burman och är suppleant i SVUFs styrelse. Föreningen har nu återstartat sin seminarieserie digitalt under pandemin. Men idag ska vi istället för seminarium ha ett litet boksamtal med två spännande gäster. Kim Fors, som många av er säkert känner till, och även Ida Lindqvist, som till vardags arbetar med utvärdering av norskt bistånd på NORAD, som är Sveriges motsvarighet till SIDA. Kim och Ida har tillsammans med professor Mark McGilvery på Deakin University i Melbourne varit redaktörer för den här boken, som jag hoppas att ni ser, som heter Long-Term Perspectives in Evaluation, Increasing Relevance and Utility, och som kom förra året. Och det är den som ligger i fokus för dagens samtal. Boken är, kan man säga, den första som systematiskt lyfter fram fördelar med ett långsiktigt perspektiv i utvärderingar och som visar hur utvärderingar kan anlägga ett mer långsiktigt perspektiv, vad som är utmaningarna med det etc. Vi tänkte dock börja samtalet med att låta Kim presentera sin bok och därefter då så har jag, Ida och Kim ett litet samtal med lite olika frågor som jag har förberett. Men innan Kim ska få köra igång sin presentation av den här nya spännande boken så ska jag presentera honom och kan berätta att Kim har varit styrelseledamot tidigare i Europeiska utvärderingsföreningen. Han har suttit i SVUFs styrelse länge och även varit ordförande i SVUF tidigare. Han har också skrivit ett stort antal böcker om utvärdering. På svenska finns bland annat Utvärdering som hantverk på studentlitteratur. Men man kan också nämna Evaluating the Complex, Attribution, Contribution and Beyond som kom 2011. Och Speaking Justice to Power, Ethical and Methodological Challenges for Evaluators från 2017. Så, då kör vi igång och låter Kim presentera den här nya spännande boken. Tack Marcus. Det är trevligt att vara här. Eller ja, här. Jag är ju hemma hos mig själv. Men trevligt att vara och prata för SVUF. Ja, den här boken heter ju då Long-Term Perspectives in Evaluation. Och jag hade då tänkt att vi skulle prata lite grann om varför skriva en bok om detta, hur boken kom till, vad ett långsiktigt perspektiv är och fördelarna med det, innehållet i boken och sen även lite grann om vad det har för svårigheter och utmaningar. Det är strukturen för den här presentationen. Ja, varför skriva en bok om långsiktiga perspektiv i utvärderingar? Det tror jag att alla vi som har varit med i det här arbetet, vi har lite olika bakgrunder till det. Och det är väldigt mycket tillfälligheterna som styr. För mig själv var det nog så att en av de faktorer som gjorde att jag inkom att intressera mig för det här var de utredningar och utvärderingar som presenterades under kring 2013-2014. Arbeten som leddes av Leif Levin och handlade om skolreformerna i Sverige. Där man pekade på att i och för sig har en rad olika inslag i skolpolitiken utvärderas. Men när man tar ett långsiktigt perspektiv på det, tittar på 20 år, då ser man, då blir det en annan bild som framträder. Då ser man att reformerna i sig kan vara problem och kan stå i vägen för varandra och skapa kaos snarare än någonting annat. Och det är ingenting som man ser i utvärdering av enstaka specifika reformer. Sen hade SIDA också gjort ett antal utvärderingar av svenskt samarbete med Vietnam, Sri Lanka och Laos med långsiktiga perspektiv där man pekade, jag tittade på det svenska biståndet i de här länderna över 50, 60, 70 år och det tyckte jag var väldigt intressant för dels blir det ju hemskt mycket pengar när man tittar på så lång tid men det blir också väldigt många olika typer av insatser och en del av dem kan stå i samklang med varandra och en del kanske är förutsättningar för andra saker som ska hända senare. Också viktigt att ha det perspektivet för att förstå effekterna av biståndet. Samma sak med en utvärdering som EBA gjorde om långsiktigt samarbete med Tanzania.
Men man kan ju också observera resultat i praktiken. Jag har ju arbetat med biståndsutvärdering under många år och rest och kunnat se att saker och ting som jag kanske har utvärderat någon gång långt bak i tiden, 80-90-talet, jag kommer tillbaka till landet 20-30 år senare och sen kanske av en tillfällighet träffar människor som har haft med saken att göra tidigare. Så säger jag att nej, men vad jag drog för slutsatser för 20 år sedan, det är kanske inte intressant längre. Eller det har blivit fel, utvecklingen har sprungit från det. Det som man tyckte var bra har blivit dåligt och vice versa. Det ledde mig också till att tänka på att de här utvärderingarna av svenskt biståndssamarbete med Vietnam, Tanzania etc. Det borde rimligtvis ha bedrivits på ett rätt annorlunda sätt än den vanliga typen av kortsiktiga utvärderingar. Men på vad sätt är det annorlunda? Och om man då söker efter det i litteraturen och ser vad händer om man går från en projektutvärdering eller en policyutvärdering som spänner över 3-4 år till att titta på 30-40 år. Hur disponerar man sin tid? Hur samlar man datamaterial? Vad är kvalitet i det? Hur underbygger man slutsatser om kausalitet? Det är nästan ingenting som är skrivet om det. Och jag tänkte att det är förmodligen annorlunda. Så då tänkte jag att det får väl man försöka göra då. Och då är ju så frågan att från en sån här idé så ska det ju sen så småningom bli en bok. Och då är jag med i en grupp som heter, eller kallar sig Interval, International Evaluation Research Group. Vi är ett 30-tal personer som är intresserade av utvärderingsfrågor som ses en gång om året och kommer på att skriva böcker om olika saker som rör sig kring forskningsfronten och utvärdering, eller vad vi tror är forskningsfronten. Och våra böcker ges ut av Routledge och det har blivit ganska många genom åren. Den här informella gruppen har lyckats hålla sig samman och producera böcker i snart 30 år. Det har blivit 27 böcker, eller 28 har det blivit. Vår är den 27:e i serien, men sen har det kommit in till efter det. När det då blir en sån här bok, då är det vi i det här gänget som bestämmer oss för att skriva om det. Men det är ju inte alla som är med i en given bok och ibland behöver man också bjuda in andra. Så till exempel i det här sammanhanget har vi bjudit in ett par stycken personer som inte var med i intervallgruppen till att skriva. Och jag ska kanske betona det att vi skriver för att lära. Många skriver ju en bok för att de har något att säga och är väldigt kunniga och duktiga på ett område. Och så är det inte med oss. Vi skriver för att ingen annan har skrivit. Och för oss är det här en lärprocess som vi tar oss an, ger oss ut på. Förhoppningsvis är det någon annan som kan lära av det när det så småningom blir klart. Men vad är då ett långsiktigt tidsperspektiv? Ja, alltså, vi har ju inte definierat det så där väldigt exakt. Det kan vara lite mer, det kan vara lite mindre. Men poängen är egentligen att man går bortanför den vanliga projektprogram-policycykeln. Och på många håll är ju projekt någonting som genomdrivs över en 3, 4, 5 år. Ett program är ofta lite längre. En policy kan kanske vara kring en 4, 5 år eller någonting sådant. Det kan ibland kanske lite ospecificerat. Vi vill nog mena att för att skillnaden riktigt ska var intressant, så bör nog det långsiktiga vara åtminstone mer än 10 år. Och ofta kan det vara 20, 30 och kanske uppemot 50 år som i de här fallen vi har tittat på. Det kan innebära att man blickar bakåt, men det kan också vara så att man tittar framåt. Vi ser att en hel del av de arbeten och ex-ante utvärderingar som görs nu på klimatområdet till exempel, de tittar 50 år framåt. De flesta av exemplen som vi har i boken handlar om retrospektiva utvärderingar. Vi tittar bakåt i tiden, men egentligen så är det minst lika angeläget att ha ett framåtblickande perspektiv. Det är en kombination av empiriskt och teoretiskt över lång tid. Vi skiljer på två rätt olika förhållanden. Ibland är det ju så att en utvärdering med ett långsiktigt perspektiv följer en process som har pågått ganska länge. Till exempel biståndet till Tanzania eller till Vietnam eller skolpolitik i Sverige där saker och ting hela tiden sker och som följer utvärderingen det eller ser tillbaks på hur det har utvecklats under tiden.
Men det kan också vara så att man i efterhand kommer tillbaka och utvärderar någonting som har skett tidigare för 30-40 år sedan och sen kanske det är avslutat. Men av olika anledningar kan det finnas anledning att gå tillbaka och titta på vad det har blivit av det. Det är det vad vi menar med ett långsiktigt perspektiv. Vad är då fördelarna med det? Varför ska vi anlägga ett långt tidsperspektiv ibland? Ja, alltså för det första är det ju så att en del förändringar behöver helt enkelt lång tid för att man ska kunna uppmärksamma dem, mäta dem om vi talar om det eller bedöma resultat. Jag är säker på att ni alla har sett utvärderingar där det står att det egentligen är för tidigt att bedöma några resultat. Och då är ju egentligen slutsatsen att då behöver man vänta och sen så småningom anlägga ett långt tidsperspektiv. Men det finns andra anledningar. En är att man kan behöva se aggregerade effekter av olika program och politiska initiativ. Det som jag nämnde inledningsvis om politik på skolområdet i Sverige är ett typiskt sådant exempel. Alla de olika politiska reformer som omtalas i den Leif Levinska utvärderingen var ju egentligen utvärderade. Och det är först när man lyfter blicken och ser hur de inte reagerar. Och då behöver man spänna över de 10-15 år som politiken initierats. Då behöver man det långsiktiga perspektivet. Sen är det också så att för att ibland förstå hur miljön och omvärlden påverkar en insats eller ett politikområde så är det också bra med ett långsiktigt tidsperspektiv. Samtidigt är det så att när man anlägger ett perspektiv på 20, 30, 40 år på någonting, då är ju inte omvärlden fix längre utan även omvärlden förändras. Och en viktig aspekt är då att förstå hur själva den interventionen man utvärderas fungerar i sin miljö, hur anpasslig den är och så vidare eller hur resistent mot andra saker som händer i omvärlden. En annan anledning är att det är viktigt, många gånger viktigt i en utvärdering att förstå det här fenomenet path dependence. Organisationer styrs ju av sin historia. Det finns alltid en tröghet i organisatoriska system. Path dependence är liksom ett väl etablerat fenomen både i verkligheten och i organisationsteorin. Men om man gör en utvärdering över 3-4 år kring någonting, då är det ofta för kort för att man ska uppmärksamma det som är path dependence. Så därmed förstår man inte riktigt hur förändring egentligen äger rum i det systemet man tittar på. Och sen är det slutligen viktigt, eller kan vara nödvändigt, för att förstå komplexa samband och multipel kausalitet och olika typer av förändringar, att man har ett långt tidsperspektiv. Vi vet ju att förändringar sker både långsamt och gradvis, men det kan också vara så att system egentligen inte förändras förrän man kommer till någonting som man kan kalla för en tipping point, där det plötsligt sker väldigt radikala förändringar. Så till exempel ett projekt som pågår i en miljö och underbygger förändringar där kanske inte åstadkommer någonting på 10-15 år, men sen plötsligt händer väldigt mycket år 14. Och det är sånt behöver man då också långa tidsperspektiv för att se. Ja, då kommer vi till innehållet i boken. Och det är relativt enkelt. Den består av ett inledningskapitel, ett avslutande kapitel och däremellan en metodavdelning, fallstudier och några särskilda områden. Och då ser det ut så här, metodavdelningen. Där har vi bjudit in två historiker för att tala om för oss lite grann hur metoddiskussionerna ser ut i den disciplinen. Så först har Charlotta Foss ett kapitel här om hur historiker debatterar tid och även karaktären på historisk forskning. Och sen har Jens Andersson ett kapitel som är mer kvantitativt inriktat som handlar om hur man hanterar data i långa tidsserier. Någonting som säkert många av oss har stort behov av att lära sig, inte minst jag själv. Sen är där en kollega som heter Andrew Koleros som är systemteoretiker och skriver om hur systemtänkande kan vara till hjälp för att fånga upp effekter i komplexa miljöer.
och John Maine, som säkert många av er känner, skriver om hur contribution analysis kan anpassas för, och hur det fungerar när man har långsiktiga perspektiv. I alla fall Andrews kapitel och Johns kapitel har ju också fallstudier i sig, men poängerna i de kapitlen är huvudsakligen metodologiska. Men när vi kommer till fallstudierna så är det mer en genomgång av hur man faktiskt kan göra det med mera fallstudier som inte har så klara och tydliga metodologiska poänger. Där skriver Gustav Pettersson och Rolf Sandahl om skolreformer i Sverige. De återvänder till de här Leif Levinska och andra utvärderingar som jag nämnde tidigare. Vi får också lära en hel del om kommunreformer och förvaltningspolitik i Danmark. Danmark har liksom Sverige under slutet på 1900-talet och början på 2000-talet genomfört ett antal kommunaliseringsreformer där man gått från en stor mängd reformer till betydligt färre vid två vändor, och Ola Friper skildrar det. Sen har vi ett kapitel som handlar om regional utveckling i EU, har skrivit av Laura Talje, handlar om regionala utvecklingsprogram i Italien och Brasilien. Slutligen så är vår medredaktör Mark Gillibray författare till ett kapitel här om effektivitet i biståndsutvärdering, och det är Mark McGillivray som har lett de här SIDAs utvärderingar av det långsiktiga biståndet i Vietnam och Laos och Sri Lanka och även EBAs studie i Tanzania. Sen har vi då de här kapitlerna som handlar om särskilda områden, och där är ett av Allison och Pollard och Ida Lindqvist, och Ida är ju medredaktör och med här också. Det är ett kapitel som då handlar mer om varför och varför inte organisationer beställer långsiktiga utvärderingar och vad det finns för hinder för att, så att säga, lyfta sig och gå från det kortsiktiga till ett långsiktigt perspektiv. Det är en studie av beslutsfattande kring utvärderingar i NORAD då och den brittiska biståndsorganisationen DFID. Sen är här ett kapitel som handlar om kausalitet och hur man drar slutsatser kring kausalitet och olika modeller för det när man har långsiktiga perspektiv. Och slutligen ett kapitel om att förstå förändringar, och den har lite retorisk titeln From Measuring Impact to Understanding Change, där jag går igenom olika sätt som man kan klassificera förändringsarbetet på och kopplar det till att det kan ställa krav på olika typer av metoder. Sen är det förstås ett slutsatskapitel också som jag nämnde. Jan, det här visar då på innehållet i boken. Jag ska kanske också säga någonting då som kan vara lite ifrågasättande för det hela. Och det finns ju många frågor och många kritiska frågor man kan ställa kring att anlägga ett långt tidsperspektiv. Men en är till exempel detta med, är detta egentligen forskning eller är det utvärdering? Liksom paketet, det man beställer, kan man verkligen kalla det utvärdering när det uppenbarligen ställer rätt stora krav på forskningskompetens och forskningsmetodik. Den första frågan är egentligen, är det en viktig fråga? Ja, i många sammanhang är det ju det, för budgetar alltså kan vara knutna till utvärdering och det finns andra budgetar för forskning, så att det är viktigt att veta vad det egentligen är man kan finansiera. I praktiken kan man säga att det är frågan viktig, och pengar finns, då spelar det ju inte så stor roll vad man kallar saken. Men det är säkert så att utvärdering med ett långtidsperspektiv ställer högre krav på forskarkompetens, ofta ställer högre krav på forskarkompetens och så än vad kortsiktiga utvärderingar gör. En annan kritisk fråga är, finns egentligen kompetensen att beställa och genomföra den här typen av utvärderingar? Det finns säkert kompetens att genomföra, säkert kompetens att beställa också, men man måste tänka på lite andra
sätt. Och det är andra metodologier, det krävs andra sätt att värdera anbud om man nu är på beställarsidan. Och så det är andra saker att hålla utkik efter i ett anbud. Och så det blir annorlunda, men att det på något sätt är omöjligt, det tror vi inte. Det görs ju faktiskt, så att omöjligt kan det inte vara. En annan fråga är om det nu finns så stora poänger med det här. Går det att rubba allmänt förhärskande kortsiktiga tidsperspektiv? Ja, det är en öppen fråga. Men om det är problem med de kortsiktiga tidsperspektiven så bör man ju i alla fall försöka. Ansvarsutkrävande är en annan fråga. Att långsiktiga utvärderingar kan bidra till viktigt lärande är nog ställt utom allt tvivel. Men hur är det med ansvarsutkrävande? Man får nog tänka lite mer långsiktigt på ansvarsutkrävandet. Det blir inte riktigt det här att kortsiktigt fatta beslut kring om hur man fortsätter med en projektverksamhet. Utan det är någonting annat. Men väl som jag nämner att lärande då är en väldigt stor fördel med att anlägga långa tidsperspektiv, så är det ju så att lärande är svårt och jobbigt. Och det är ju omöjligt för organisationer att säga att man inte är så intresserad av lärande. Alla organisationer vill lära. Men vill man det de facto? Är man beredd att sätta av tiden och pengarna och att ompröva gammal kunskap på det sätt som egentligen är en förutsättning för verkligt lärande? Och det är inte så självklart. Man kan säga att man vill lära, men inte säkert egentligen. En annan fråga är om det blir kostsamt och tidskrävande. Inte nödvändigtvis, men det är också så att vi argumenterar inte för att alla utvärderingar ska bedrivas med långa tidsperspektiv. Men någon gång emellanåt så är det nog en god idé att anlägga ett sånt här tidsperspektiv och tänka lite annorlunda kring sitt utvärderingsarbete. Ja, men där har vi gått igenom mina punkter och då kan vi så diskutera detta och andra saker. Tack för detta. Tack så mycket, Kim. Jättespännande presentation. Ja, då ska jag också introducera Ida Lindqvist i samtalet. Hon arbetar till vardags på norska Norads utvärderingsavdelning med utvärdering av norskt utvecklingssamarbete. Så Norad är ju motsvarigheten, kan man lite förenklat säga, till Sida i Sverige. Ida har en doktorsexamen i nationalekonomi och hon har tidigare arbetat med forskning om global hälsa och publicerat olika artiklar på det området. Välkommen, Ida. Tack ska du ha, Marcus. Jag är väldigt glad för att vara här online när jag inte kan vara i Stockholm in person, som jag gärna skulle ha varit. Ja. Okej, vi kör igång. Jag har mycket frågor här om era nya spännande bok. Så får se och höra vad ni tänker om dem. En sån här spontan sak först som jag kommer att tänka på kring den här boken. Det är ju här att man får, och det tog ju Kim också upp, att i många utvärderingar så får man ju intrycket att man drar slutsatsen liksom väldigt ofta att det är för tidigt att mäta långsiktiga effekter. Det är någonting som känns igen så där mellan utvärderingar som man har läst. Tänkte höra, håller du med om det här och vad tror du det beror på? Mer allmänt. Ida, har du något svar? Ja, nej, jag kan gärna starta. Det här är ju kanske också en av grunden till att jag hade lust till att skriva samman med Kim, för att vi ser väldigt ofta att i evalueringar, eller vi ser evaluering och inte utvärdering på norsk, så ender man ofta upp med att säga att ja, men det är för tidigt, vi vet inte, vi ser kanske inte något resultat, eller vi vet inte om det vill fortsätta vara ett resultat och så vidare. Och det är ju väldigt lite tillfredsställande. Både för oss som är evalueringsavdelningar, men inte minst för Norad och för Utrikesdepartementet eller UNDP eller de som genomför projekt och programmet. Och så är det, varför är det sånt? Det var ju lite av orsaken till att vi ville skriva den här boken, ikke sant? Vi hade lyst att dyka lite djupare i vad beror det här på? Och en av grunden, tror jag då, efter vi har jobbat med den här boken, det är, ja, det har kanske lite med
den typen evalueringer som görs, att man ser väldigt mycket på projektet. Det har kanske något med att det kräver en speciell typ av kompetens och beställa långsiktiga evalueringar. Och så i någon tillfälle så kan det vara resurskrävande eller det kräver att man måste vara tålmodig. Och det kan ju vara en utmaning där som man har helt konkreta beslutningstidspunkter hvor man tränger information. Så det är ju inte så att man inte vill vänta, men man må ta en beslutning på ett visst tidspunkt. Och så, vad kan du säga si nu? Så den andra sidan av frågan, det är då varför det gör så många kortsiktiga utvärderingar helt enkelt. Ja. Har du någonting att lägga till där, Kim, eller vill du fortsätta, Ida? Jag kan gärna säga lite om det, för det var ju något av det som jag och Alison Pollard, en kollega i DFID, alltså det brittiska utvecklingssamarbetsorganisationen, eller som det heter. Vi var väldigt nyskärre på varför man gjorde så få evalueringar i våra organisationer som hade ett långsiktigt perspektiv, och varför det var så stort fokus på det kortsiktiga. Och det vi så i Norad och DFID och i UD, det är att det var inte något speciellt för de organisationer som tillsa att man absolut inte skulle göra långsiktiga evalueringar. Det var ingen regler eller det var ingen rättningslinje som sa att du inte kunde ha ett långsiktigt perspektiv. Vi gick igenom det som var av procedurer och rättningslinjer och manualer och så vidare. Men det vi så, det var att man hade en stark fokus på resultatorientering. Det var ett krav om results-based management, eller mål- och resultatstyrning som vi ser på norsk. Och det var ett starkt fokus på de program och projekter. Och mycket av den inhämtning av kunskap var styrt av projekt- och budgetcykluser och projektcykluser som var kanske 4 år eller mindre. Och då var det ofta så att den information som man var mest intresserad i, det var, vi har finansierat ett projekt, hur går det, ska vi fortsätta? Och då hade man kanske inte anledning till att vänta väldigt länge. Och så i tillägg så var det en stark utfordring i bägge organisationerna i förhållande till kunskapsorientering. Vi hade evalueringar från Norad för exempel som säger att man kunde ha en starkare kunskapsorientering i organisation. Och så har du kanske begränsat med förvaltningskapacitet, och när du då får en kombination av starkt fokus på projektet, önskan att inhämta information för att ta en budgetbeslutning, och att man kanske inte har tid till att bruka den tiden som trängs för att sätta sig in i forskning och evaluering och ta hänsyn till långsiktiga perspektiv, så blir default kortsiktig evaluering. Tänkte, såg ni någonting där om hur de som skulle använda sig av utvärderingarna uppfattade det här? Fanns det någon, jag vet inte om ni har tittat på det, men om det finns, blir det någon besvikelse kring detta, eller tar man det som en del av det normala så att säga, att man inte då kanske får en fullständig bild om man tittar till exempel på effektivitet utifrån en måluppfyllelse, och sen så blir det bara fokus på outputs och outcomes för att man inte har tittat under tillräckligt lång tid. Fanns det någonting sånt om hur det här uppfattades av de som skulle använda utvärderingarna? Alltså, det kan, alltså, vi såg inte på det akkurat i det kapitlet, men med min erfaring från evalueringsavdelningen så kan jag ju säga att man blir väldigt frustrerad. Mottagare av en evaluering blir väldigt frustrerad där som svaret är, det är för tidigt att säga, eller vi vet inte. Så jag tänker ju att kortsiktiga evalueringar som inte kan ge ett svar på de spörsmål man egentligen lurer på, också är uheldig för evalueringskulturen i en organisation, för det kan ju leda till att man uppfattar evalueringen som mindre nyttiga. Ja. Just det. Ja. Vill du lägga till någonting, Kim, om det här? Håller fullständigt med. Det är väldigt väl uttryckt. Ja, ja. Ja, jag tänkte höra så här, Kim. Har du några
exempel? Du nämnde på skolområdet, men finns det andra exempel på utvärderingar från Sverige med långsiktiga perspektiv? Eller har det varit ovanligt? Alltså, ärligt talat så jag har ju inte någon total överblick över det. Men jag tror ju inte att det är helt ovanligt i alla fall. Om vi nu tittar på utvärdering på utbildningssektorn så är ju det här utredningsarbetet som gjordes och blev i början på 10-talet och publicerades i några olika rapporter kring 2013 och 2014. De är väldigt bra exempel. Det finns ju, tror jag, exempel på arbeten inom miljöpolitiken. Det finns ju en del arbeten kring försvarspolitik och reformer och förändringar där som har långsiktiga perspektiv. Genomgångar av vår neutralitetspolitik till exempel, som vi verkligen får betrakta som långsiktiga analyser och långsiktiga utvärderingar. Vårt samarbete med Afghanistan är ju en annan sådant som inte var en biståndsutvärdering utan som gjordes som en utredning i regeringskansliet som ju också anlade ett långsiktigt perspektiv. Så nog finns det, men man får leta efter dem. Ja. Ida, har du några från Norge som utredningar eller utvärderingar som har märkts i Norge? Alltså, jag känner ju bäst till det arbete som evalueringsavdelningen gör och de senaste åren, ett exempel på en långsiktig evaluering som vi hade var en långsiktig evaluering av norsk hälsobistånd. Den blev då beställt och genomförd för att starta i avdelningen, men den så på hur norsk hälsobistånd till Botswana bidrog till den generella hälsosituationen i landet över en period på 25 år, både i vilken grad det bidrog till att hälsoindikatorn gick i positiv riktning för 1991 och också hur det bidrog till att Botswana var i bättre stånd att hantera HIV-AIDS-epidemien efter 1991. Och den evalueringen, den kunde inte konkludera som helt med två streck kunde svara på kausal sammanhang, men du kunde göra ganska överbevisande argument för varför den norska bistånden hade virkat positivt i den perioden, för att den var så stor relativt sett till det botswanska hälsobudgetet. Så i begynnelsen av perioden så står det i evalueringen att den var 90%. Och då är det ju lite enklare att argumentera för att när du då ser ökt bruk av hälsotjänster och att indikatorer eller hälsoutfall som är knyttade till de tjänsterna att de går i riktig riktning, att man kan ha bidratt. För vi vet att hälsotjänsterna, gitt att de har god kvalitet, kan bidra positivt. Jag tänkte på det här också. Alltså, när tänker ni er egentligen att man ska göra en långsiktig utvärdering? Eller i vilka lägen gör man en långsiktig utvärdering? Det kan ju vara... Vad tänker ni där? Kim, vill du börja? Ja. Det är inte så enkelt att svara på den frågan som det är att svara på när man gör kortsiktiga utvärderingar. För det är ju ofta när ett projekt, ett program har tagit slut eller så möjligtvis gör man inför någon särskild beslutspunkt. Beslut om förlängningar av insatser och annat sådant. Jag tror att det är väldigt viktigt när man tänker på långsiktiga utvärderingar att man liksom inte startar dem på rutin eller för att det ska så vara, utan att man startar dem när man verkligen vill lära någonting, när man har en idé om varför det är intressant att göra dem. Finns det ingen idé om att det är intressant att titta på skolpolitiken av en särskild anledning, då ska man inte göra det. Tror man inte att det finns någon särskild poäng med att titta på till exempel hur Sverige hanterade HIV-AIDS-pandemin här i vårt eget land med olika typer av behandlingar, med olika typer av kommunikationsprogram och annat. Så om man inte tror att det är intressant att ha någon röst, då ska man inte göra det. Men om det är någon som har en idé om att kunskap på det här området är viktigt, om det är någon som är nyfiken, då ska man slå till. Ida, har du något att lägga till där?
Jag vill kanske gå lite längre än Kim, för jag vill säga att man alltid bör ha ett långsiktigt perspektiv, i alla fall i bakhuvudet, för det att själv kortsiktiga evalueringar, de vill dra nytta av att ha ett långsiktigt perspektiv. Och det är för det vi ser i någon av de fallstudier vi har i boken, men också med vår egen erfaring, det är att på kort sikt så kan ting se väldigt forskjellig ut från på lång sikt. Och för att förstå effekten av kortsiktiga programmer så må man också förstå ändring, och det kommer ju Kim till att snacka mer om, och hur ändring föregår på lång sikt. Och jag tror att vi har ett långsiktigt perspektiv både när man designar programmer men också när man evaluerar dem, oavhängigt av om man ser på en lång eller en kort tidsperiod, eller om man ser på något som ska ske i framtiden eller något som har skett, så är det lurt att ha i hvert fall teoretiskt ett långsiktigt perspektiv. Så jag är enig att det må vara en intresse, men i tillägg så tror jag kanske det bör vara så att man tvingar sig själv till att sätta av tid och resurser till det, för att det vi ser gärna i en biståndsorganisation så ser vi att folk har det väldigt travelt. Och hvis du hela tiden ska välja det där hvor du vet att det är störst uppmärksamhet och bruk, så är det lätt att man inte har tid till att göra de kanske alltså, de mer krävande långsiktiga evalueringen, hvor det inte haster lika mycket att få resultatet, men som är kanske minst lika viktiga. Är du enig, Kim? Ja. Så vi behöver alltså också mer kortsiktiga utvärderingar med långsiktiga perspektiv i. Är det det som... Ja, okej. Kim har talat om här då att man kan få syn på lite andra saker när man utvärderar med långsiktiga perspektiv. Kan du utveckla det där lite? Ja. Vad är det man får syn på? Ja, det är ju de här sakerna som jag nämnde inledningsvis. Till exempel det här med organisatorisk tröghet, path dependence och så vidare. Man kan få syn på det i en kortsiktig utvärdering också om man har ögonen öppna. Men det lär vara betydligt mycket svårare att belägga det och förstå vad det är frågan om. Det som kanske i en kortsiktig utvärdering kan förstås som hinder för förändringar eller tröghet för något sätt, ser annorlunda ut. Om man säger att men så där har det varit i 30-40 år. Då är det path dependence, och det är en annan sak att få råda spot på ett annat sätt av en organisationsledning och så. Så det är ett fenomen. Ett annat är det här med hur olika saker hänger samman med varandra. För att ta ett annat biståndsexempel, så den här utvärderingen av biståndet i Vietnam. Där var kanske en av de mest avgörande svenska insatserna, var en liten insats som handlade om makroekonomisk rådgivning till finansdepartementet i Vietnam i slutet på 90-talet. Och med tanke på alla de miljoner som gått till Vietnam under många år, så var det här väldigt lite pengar, peanuts. Men det var otroligt viktigt för fattigdomsbekämpningen i Vietnam, för det var det som öppnade upp för en helt ny ekonomisk politik. Då kan man säga att man hade kanske kunnat genomföra det programmet som var det som betydelsen det överskuggade allt annat. Då hade man bara genomfört det, hade det kanske räckt. Men då kan man säga att nej, men det hade man inte kunnat göra. Då hade man inte varit i Vietnam 20-30 år innan och byggt upp ett förtroende, en dialog, satsat på barnsjukhus i Hanoi mitt under kriget och annat sånt där. Då hade man inte haft det förtroendet och de goda förbindelserna som gjorde att man kunde arbeta med det här senare. Så där hänger saker och ting samman med varandra. Att förstå och se det krävs ett långsiktigt perspektiv för det. Så. Ja, spännande. Ja. Ja. Något du vill lägga till, Ida, om det då? Vill du lägga till något, Ida? Nej, ja. Vi kanske kommer tillbaks till det där, det är ju en viktig fråga då, men det låter ändå ganska svårt, tänker jag, att göra såna här utvärderingar spontant som utvärderare då. Alltså, behöver man specifika kompetenser? Det har du ju också nämnt lite grann, men kanske inledningsvis i det, men vad är det som vilka kompetenser behöver man om man ska utvärdera ur ett långsiktigt perspektiv? Vad är det som sticker ut där?
kanske ska jag säga lite om det. Alltså en av de tingene som Kim sa i sin inledning, det är ju det att vi trenger kunskap om forskning ofta när man ska se på långsiktiga förändringar och långsiktiga effekter. Och ett gott exempel där är väl kanske kapitel 5 i boken av Drew Koleros, hvor de ser på ändringar i ekonomisk växt och fattigdomsreduktion i Nepal över 40 år. Och så försöker man att se hur biståndsorganisationerna har påverkat den fattigdomsreduktionen. Och den klassiska tillnärmningen i en kortsiktig evaluering, det är att du ser på, du lager kanske en ändringsteori för hur biståndsorganisationen påverkar fattigdomsreduktion och så testar du det. Men här har de ett lite annorlunda perspektiv. Här ser de på vad är det som förklarar ekonomisk växt och fattigdomsreduktion i Nepal. Och då trenger du forskningskompetens och en väldigt god förståelse av vad som förklarar fattigdomsreduktion nettopp i Nepal. Och kunskap om väldigt mycket mer än akkurat det är de programmen och projekten. Här var det DFID som finansierade den och satte igång i 2013. Och det som de så vid och så kartlägga och så gå liksom djupare in i problemställningen vid och så förstå vad är det egentligen som reducerar fattigdomen, vad är det egentligen som driver ekonomisk växt, och vid att bruka systemtänkning, vid att bruka andra metoder och metoder från forskning, så sa de att det som kanske var allra viktigast för ekonomisk växt var utveckling av jordbruket och att det var drivet av utveckling av vägar. Men det som donoren var klar över att utveckling av jordbruket var viktig och de hade massa biståndsprojekt som gick på det. Men det var alltså inte genom den länken som man i huvudsak hade bidragit till bättre hälsa, bättre utbildning och så vidare och bättre välstånd i den Khursi Hill region i Nepal. Det var för att man hade varit med och finansierat vägen. Så att det vi ha när de såg på långsiktiga tidsserier så kunde de se att kardemummeproduktionen i Nepal verkligen hade exploderat med en gång vägen kom. Och det hade också möjliggjort migration som möjliggjorde att du där fick del teknologi mellan regioner, att du fick importerat arbetskraft, att folk kunde flytta ut och så vidare. Så att där hade du ett långsiktigt perspektiv hvor du drog nytta av att bruka forskning på det fältet som kunde förklara, och du brukte forskningsmetoder som du kanske inte alltid brukar inför evaluering, för det om systemtänkning nu blir mer och mer vanlig, vill jag tro. Ja, spännande. Så det är mycket sakområdeskompetens egentligen, om speciella områden och som berör det specifika landet, till exempel om det är ett land och den sektorn och så vidare som behövs mer av forskningskompetens generellt också. Men det här med tidsperspektivet då, vad bidrar det med där så att säga? Kim, är det... Ja, jag tänker det är inte tidsperspektivet i sig utan i de här långsiktiga utvärderingarna, utan det är mer att fokus tenderar att gå från en insats, från ett projekt till omgivningen, och hur en insats fungerar i sin miljö och med andra fenomen som finns där. Så ska man göra en bra utvärdering och dra bra slutsatser, så måste man ha koll på vad som händer där då. Och det kan vara skolpolitik, försvarspolitik eller förståelse för utveckling i Nepal bortanför enskilda projekt och program. Och det är ju, det kan man inte riktigt lära sig under en utvärderingens gång alltihop, utan det måste man kunna lite rätt mycket i förväg. Eller ja. Sen finns det väl en tanke i boken om att utvärderare kan lära sig en del av historiker och ekonomhistoriker då, som vi kallar det i Sverige. Vad tänker ni på där? Det finns ju ett inledande kapitel av Charlotta Fors bland annat, och Jens Andersson har skrivit ett kapitel också. Vad är det vi utvärderare behöver lära oss av historiker?
Jag må jo bare si at det er jo ikke bare utvärdere, men også alle samfunnsfag som jobber med problemer i dag har enormt mye å lære av historikere. Så det var veldig gøy for meg som økonom også å lese, og lese det som Charlotte skrev om hva man kan lære av historie. Og jeg beit meg merke i tre ting, og det ene handler om anakronisme, og så det presentisme, og så det kildekritikk. Og det tror jeg helt, det tre sånne essens, altså veldig viktige begreper og metoder, kildekritikk, du trenger metoder for å få det til, som evaluatorer kan lære av. Og anakronisme, sånn enkelt forklart, og du får arrestere meg Kim hvis jeg gjengir det feil, jeg er jo ikke historiker, det betyr at man tolker et historisk fenomen i lys av noe som eksisterer i dag. For eksempel så sier Charlotte at hvis man ser på Sturekrønikene fra 1497 og studerer den i lys av nasjonalisme og konseptet om nasjon, så bommer man, fordi de begrepene fantes ikke på den tida. Så det vil være anakronisme. Presentisme betyr at du studerer fortida i lys av dagens interesse og spørsmål. Og en enkel feil som kan skje hvis du holder på med presentisme, det at du fokuserer så mye på det som skjer i dag, at du mister bilder av hva som var det egentlig, eller hva som egentlig har skjedd. For det kan jo være mange årsaker til hvorfor man har havnet der man er i dag. Når det gjelder kildekritikk, så har Charlotte fire viktige poenger som jeg tror alle evaluatorer bør tenke på, også de som ikke ser på gamle data. Og det ene er tid. Hvor lang tid det har tatt fra, hvis du har skriftlige eldre kilder, så kan det jo tenkes at du har en kilde fra 1500-tallet som beskriver noe som skjedde på 1400-tallet. Så jo lang tid det tar mellom når hendelsen har skjedd og når det blir nedtegnet, er viktig for hvordan du skal tolke data. Og så er det avhengighet av andre kilder. Unnskyld, er det her egenopplevd? Er det direkte opplevd? Eller har du fortalt noe som noen har gjenfortalt, som noen har gjenfortalt, og så videre? Det er også veldig viktig å ta hensyn til. Og så er det det med partiskhet. Og da har hun et sånt artig eksempel fra den romerske tida, at hvis du har Cicero holder en politisk tale om en motstander, så må du kanskje tolke informasjon om motstanderen i lys av at det var Ciceros politiske motstander. Og det er jo noe vi bør ha med seg også i kortsiktige evalueringer. Og så har du det med autentisitet, som vi vel kaller fake news i dag. Det er også utrolig viktig, fordi at for det om det står der, så behøver det ikke være sant. Og de her fire tingene ved kildekritikk, det tror jeg er viktig for alle som skal jobbe med historiske data, men også for, det er selvfølgelig også viktig for folk som jobber med data i dag. Men det å ha en sånn metodisk tilnærming til historiske data, der tror jeg vi kan lære mye. Ja, spennende. Ja. Jag tänkte gå in lite grann på det här med metod och så där mera kanske då. Vad kan man säga, vad tror ni, vad är mer generellt de viktigaste metodologiska utmaningarna för den som försöker utvärdera en insats som har pågått i 20, 30, 40 år? Vad är liksom de mer grundläggande större problemen kopplat till metoden som man dyker på specifikt för det långsiktiga perspektivet? Ja, låt mig nämna några. Det ena är ju den här frågan om hur en verksamhet, om det må vara en biståndsinsats eller någonting annat, hur det samverkar med sin miljö och hur miljön påverkar, hur den utformas. För går man längre en bit tillbaks i tiden, då är det inte säkert att man hittar människor som man kan intervjua om det längre. Eller om man intervjuar, då har folk glömt och tillrättalagt sanningar i ljuset av vad som har hänt senast. Så att det är svårt att via intervjuandet få
liksom kanske samma självklara tillförlitliga information om man går 3-4 år tillbaka i tiden. Samtidigt ska man givetvis vara uppmärksam på att det inte är helt säkert att det är så självklart att man kan lita på en intervju där heller. Men det blir ännu svårare när man går längre tillbaka i tiden. Sen är också detta att saker och ting det har att göra med vad vi kan lära av historiker och hur vi förhåller oss till det, hur vi använder den kunskapen. Det är att betydelsen av fenomen förändras. Om man till exempel skulle... Jag har ju flera gånger refererat till de här reformerna på skolområdet. Tänk om vi istället utvärderar svensk jämställdhetspolitik under 30-40 år. Kan man göra det med den förståelse för jämställdhet som vi har idag och med de mål som man sätter för politiken idag? Ja, det kan man förstås, men samtidigt blir det inte riktigt rättvisande, för man tänkte på ett annat sätt för 30-40 år sedan, och det måste man bygga in i analysen och utvärderingen. Och det kräver ju en typ av narrativ förmåga att skildra det och göra rättvisa åt ett tänkande från förr i tiden. Så några exempel på hur det blir annorlunda. Har du några mer tankar där om hur metodologin påverkas, Ida? Ja, nej, alltså det är ju tillgång på data vill ju alltid vara en utfordring. Det är ju utfordring i alla evalueringar, men kanske speciellt i långsiktiga evalueringar. Och av det kan vi inte göra så mycket med, men jag tänker att en ting som är viktig för framtiden, det är också att bygga goda databaser och goda källor till information som ska vara länge. Och då vill jag träcka fram den norska mor-barn-databasen, som är en av världens största databaser, som är 20 år gammal, hvor man har samlat in information om 114 000 barn, 95 000 mödre och 75 000 fädre, hvor man följer dem över 10 år, och vår perspektiv är 120 år. Sånn at en utfordring som en enkelt evaluator på et enkelt projekt ikke kan løse, det er jo liksom også å skape data som ikke finnes. Men det vi i hvert fall kan gjøre, og en utfordring som vi bør ta i dag, det er også å passe på at vi har gode datakilder på viktige problemstillinger som kan brukes for å forbedre helse og utdanning og så videre. Og noe av det som... Gustav och Rolf pekar på i sitt kapitel, det var ju att man inte samlade in riktig eller data på tidspunkt som gjorde att många metoder som kunde sagt något om långsiktiga kausala effekter, det var vanskligt att bruka dem. Så det är en sån datautfordring kan vi försöka göra mindre i framtiden idag med att ha goda datakällor. En annan utfordring är att man måste ha god kompetens på olika metoder som kan brukas på långsiktiga dataserier. För att det går att bruka både kvantitativa och kvalitativa metoder för att säga något om långsiktiga kausalsammanhängar. Så i ekonomi så försöker man att säga något om hur kvaliteten på institutioner påverkar ekonomisk växt 100 år efterpå. Vi har brukt kvantitativa metoder om migrationstall på kolonister och så vidare och vilka institutioner de tog med sig. Så kännskap till metoder och vilka möjligheter som är där, det är också bygga goda databaser när man gör stora ändringar eller också samla in information. Och så tror jag det är väldigt viktigt att man har förståelsefulla uppdragsgivare som är intresserade i de problemställningarna och som förstår vilken osäkerhet som man kanske vill ända upp med för det om man har goda metoder och goda data för det att man ser på något som har skett långt tillbaka i tid och det är inte alltid man kan få två streck under svaret. Just det. För det man tänker så där spontant när man inte har som utvärderare tänker jag om man inte har funderat så mycket på det här med långsiktiga perspektiv. Det är ju det här med att en grundsvårighet i all utvärdering är ju kausalitetsfrågan, helt enkelt. Skulle man ju kunna hävda är en av de mest liksom, grundläggande frågorna inom utvärdering överhuvudtaget. Då går det verkligen att hantera det där med kausalitet om man ska göra en utvärdering på 50 år? Tänker man spontant. Vad säger ni då? Då skulle jag hänvisa till kapitlet om hur historiker debatterar metoder och vad det finns för diskussioner där. Och en av de liksom här, riktigt stora historikerna som citeras där är Edmund Carr.
Han menar att all historieforskning handlar om att förklara saker och ting, det vill säga om kausalitet. Och det har historiker sysslat med sen antiken. Och självklart kan man det. Det är mer att man inte är van att tänka in sig i det, och att det finns, det handlar om att lära av dem som kan, menar du, helt enkelt då. Inspireras. Sen kanske det, ja, det är en del sammanhang kan man lära direkt, men liksom själva grundfrågan, kan man behandla kausalitet över en längre tidsperiod än 3-4 år, så är svaret självklart kan man det och har länge gjort det. Mm. Kanske inte utvärderare, men andra forskare. Ja, spännande. Inför ekonometri så har man ju också en räcke olika quasi-experimentella metoder och naturliga experimenter som man kan bruka för att säga om kontrafaktisk kausalitet. Så då kan man ju på något där som man har det samma epistemologiska utgångspunkter, så kan man säga något om kausaleffekten av att sätta in behandling för barn med, alltså tiltak och sätta in behandling för barn med födselsvikt över eller under 1500 gram, och vilken kausaleffekt det har 20-30 år efterpå. Fordi att du brukar regression discontinuity för att testa effekten av att sätta in tiltak rätt över och rätt under den fødselsvekten. Så hvis du låner fra samfunnsvitenskapen, så kan du absolutt, det finnes en rekke metoder som man kan bruke for å utforske kausalitet, både kontrafaktisk kausalitet og mer generative causality eller mekanistisk kausalitet. Og John Main har et kapitel også i boken om contribution analysis, som du nevnte litt igjen om, Kim. Ja. Kim, du talar i boken om det här med From Measuring Impact to Understanding Change. Den titeln var intressant. Vad är det här med förändring? Vad menar du med den här, med det? Ja, alltså det där är ju titeln är ju lite retorisk, för jag skriver egentligen ingenting alls om Measuring Impact där. Så det är, jag tror inte ens mycket intressant i det. Men jag skriver lite grann om förändring och försöker bena upp i det här begreppet vad det är förändring. Och jag tycker det är lite intressant, inte minst för att vi ofta numera talar om behovet av att ha en theory of change i en utvärdering. Och jag vill nämna att det där är lite ett felslut, för det man talar om som theory of change i utvärderingar, det är ofta en teori om vad som händer i ett projekt och ett program. Det är inte en teori om förändringen i sig. Och förändring kan ske på väldigt många olika sätt, och det är ju behandlat både i organisationsteori och i matematik och på andra områden. Och jag försöker i det här kapitlet att visa på olika typer av förändringar och vad det får för konsekvenser för utvärderingsarbetet, vad man kan samla för datamaterial och så vidare. Mm. Och även för att det kan vara intellektuellt spännande att se. Jag försöker föra fram en typ av klassificering av olika typer av förändringar som väldigt fundamentala eller relativt ytliga eller genomgripande i systemet. Det kan vara förändringar som sker vid brytpunkter, sådana här tipping points. Men det är också en sån här sak som är förändringar reversibla. Och en del förändringar är ju reversibla, men andra inte. Och det får ju väldigt stor konsekvens för hur man till exempel ser på en fråga om impact. Är förändringen icke-reversibel, då är sustainability-frågan, då blir den ointressant på något sätt. För förändringen består. Medan är den reversibel, så har man andra anledningar att tänka ta fasta på om en förändring är sustainable. Så det är ett tankeexperiment med att laborera med olika typer av förändringar och uppmärksamma dem och se vad det kan få för betydelse för att förstå vad som händer. Men du menar också att utvärderare ska tänka lite mer på utifrån förändringsbegreppet, antar jag? Än att prata om kontrafakticitet och sånt där alltid? Det kan man gott göra. Poängen är ju egentligen
snarare att försöka istället för att hänga upp sig på de teoretiska begreppen, se vad som händer och försöka förstå det i sin komplexitet, tala om det istället för abstraktionerna kring det. Mm. Ja. Jag tänkte på att utvärderingsdiskussionen under senare år, som jag uppfattat den, har ju dels har det handlat ganska mycket, det kanske är ett svenskt perspektiv i det här, men också tror jag internationellt om dels det med agilitet, man ska lära sig undervägs, det pratas om ongoing evaluation. I Sverige har vi haft begreppet följeforskning som har varit, som egentligen är en form av utvärdering som jag tolkar det. Å andra sidan så har det också funnits en väldigt stor diskussion om randomiserade kontrollstudier och mätandet av effekter och såna här saker. Hur passar er bok in i det här sammanhanget och vad är det för bidrag ni vill ge med boken i förhållande till den bredare diskussionen? Eller de bredare diskussionerna? Ida? Ja, nej, det är väldigt sån spännande spörsmål. Som det här med, vi har väldigt fokus på, jag tror kanske det vi ser i alla fall i Norge och internationellt, det är fokus på att man ska vara, man ska lära, man ska tillpassa sig, man ska vara dynamisk, man ska bruka, och det är väldigt instrumentell syn på evalueringen. Att det är det här fokus på bruk och fokus på läring in i något, så betyder det att du må hela tiden, du måste se var det man kan lära, vilka projekt, det blir väldigt sån fokuserat på det instrumentella. Och hvis du då är det inte så lätt att argumentera för att här har vi något som vi måste lära av, men vi har inte en omedelbar bruk. För det att hvis fokus på bruk är kombinerat med mål- och resultatstyrning som är projektfokuserat och som är väldigt fokuserat på budgetcykluser, så blir det inte så mycket rum för de mer sån konceptuella evalueringarna där var man söker och bringa generell kunskap, för att du kan se att de är nyttiga, men kanske inte omedelbart, för att det går inte in i den här hela stressen med att ta beslutningar. Mm. Så jag vet inte vad du tänker, Kim. Mm. Jo, men jag håller fullständigt med dig om det, och jag också säga att det är ju säg inte någonting i den här litteraturen som per se utesluter långsiktig utvärdering. Det går mycket väl att inom ramen för en sådan mäta effekter och förstå kausalitet givetvis. Och det går också att bygga en långsiktig utvärdering så att den är deltagande och flexibel, agil som du säger, i förhållande till miljön och saker och ting som dyker upp under vägs gång. Man skulle till och med kunna säga att en långsiktig utvärdering kanske är mer lämpad för sådant än vad en kortsiktig utvärdering är. Men vi använder inte de begreppen, vi för inte diskussionen i de termerna, men det utesluter inte att det finns ett nära samband mellan dem. Nej, jag tror kanske det allra viktigaste är att själv de här sånt som det utesluter inte varandra, och själv de mer som väldigt utility focused evaluation som går på projekt eller som ska brukas i en budgetbeslutning, själv dem vill ha gott av att ha ett långsiktigt perspektiv, för att det kan ända upp med att du tar uheldiga beslutningar för att du har inte tänkt utöver vad som sker det nästa året. Du har inte tänkt på vilka konsekvenser det här får om 5 eller 10 år och så vidare. Eller du har inte lärt av fortiden, ändå mer uheldig. Det finns kanske allerede massa information som du kunde brukt för att ta bättre beslutningar. Så jag tror inte det är någon motsättning mot intressen av bruk och läring, dersom man passar på att ha ett långsiktigt perspektiv, om inte rätt fram i evalueringen, så i alla fall analytisk och teoretisk. Just det. Och det här var ju du inne på också då, Kim, lite grann tidigare, men syftet med utvärderingar sägs ju då ofta vara lärande och ansvarsutkrävande, eller learning och accountability då. Men hur förändras vårt tänkande om de här frågorna vid långsiktiga perspektiv då, tänker vi?
syftar är det, tar vi bort accountability frågan helt från, från dagordningen. Och som du var inne på, är det rimligt att utkräva ansvar för tjänstemän som har gått i pension för 10 år sedan? Ja, alltså innan vi har, det finns flera olika ingångar på den diskussionen, men en är ju den att även om vi talar om ansvarsutkrävande i utvärderingssammanhang, vad innebär det egentligen? Hur ofta ställs någon till ansvar för det som kommer fram som resultat i en utvärdering? Mm. Alltså det fungerar ju inte som i en bostadsrättsförening eller något liknande där styrelsen ska beviljas ansvarsfrihet efter året och sen är allt gott grönt. För jag måste säga att så många utvärderingar som jag har gjort har jag aldrig sett någon ställas till ansvar för resultaten efter det. Ibland blir det ju konsekvenser i termer av att finansieringen på ett visst område går upp eller ner eller någonting annat sånt där. Men det där liksom det mer formella ansvarsutkrävandet sker ju inte. Och jag tänker på Leif Levins och deras utvärderingar av skolreformer. Den var ju väldigt kritisk, men den refererade ju mot den politiska ledningen på skolsektorn under många, många år. Och det är väl klart att kanske en del gamla statsministrar och skolministrar och så skulle känna sig träffade av de besluten. Men det är ju inget formellt ansvarsutkrävande av dem. Men det är bra att veta på ett sätt. Inga, Ida? Ett annat perspektiv är ju att det är ofta institutioner som ställs till ansvar och inte individer. Och institutionen finns ju ofta kvar. För exempel så har du i typen sannhetskommissionen så snackar de om något som har skett för 70 år sedan eller 100 år sedan, för kämpelänge sedan. Och så är det likväl väldigt viktigt med accountability, för det att då är det staten som blir ställt till ansvar för det om det är väldigt långsiktiga perspektiv och för det om de offentliga ansatta kanske inte längre jobbar där. Men det är fortsatt kanske, alltså typ sannhetskommissionen är kanske någon av de viktigaste såna ansvarsutkrävande värderingarna som är där, för det att då är det, alltså det är verkligen att hålla någon till ansvar för något som har skett på lång sikt, men det är då institution och inte folk nödvändigtvis. Ja, en annan sån här central diskussion, jag vet inte så mycket om hur det är i Norge, men de senaste åren så har det varit väldigt mycket prat i Sverige om new public management och hela den diskussionen, men även om den litteraturen och så vidare går ju mycket längre tillbaka än bara till de senaste åren. Så det är ju i praktiken inom akademin också en mycket längre diskussion. Men den har ju verkligen fått genomslag i samhället. Och vad man menar är till exempel då ett överdrivet, kortsiktigt resultatmätande. Man pratar om obsessive measurement disorder och såna här saker. Och vi har nyligen haft en tillitsdelegation, så att tillit är ju ett sånt här, vad ska man säga, viktigt ord i debatten idag kopplat till de här frågorna ur ett svenskt perspektiv i alla fall. Vad ser ni för kopplingar till diskussionen om långsiktiga utvärderingar där? Kan det vara new public management med långsiktiga 50-åriga utvärderingar? Jag kan ju säga att vi har akkurat de samma debatten i Norge. Både tillitsreformer där man snackar om. Vi har två begrepp som är viktiga i norska debatten. Det är results-based management och så new public management som är lite forskjellig. Men results-based management blev infört omtrent samtidigt som en del av new public management för att hjälpa genomföringen av new public management. Så hvis new public management handlar om att du mimic the markets i offentlig sektor, så handlar ju vad man ska säga vrangstyrt mål- och resultatstyrning handlar om enormt målevälde, ikke sant? Så att när man vill ha tillitsreformen så vill man ha mindre måling och mer tillit, och så hoppas man att man får bättre resultat. Men hvis, det här handlar ju på en måte
när det gäller målresultatstyrning så är ju en sån alltså överfokus på indikatorer och att man bara håller på att dokumentera resultatet och inte jobba med läring och förbättring eller inte har tid att göra uppgaven. Det handlar om en form för missförstått resultatstyrning och missförstått resultatorientering. För det är inte något i bunn i results-based management som förhindrar ett långsiktigt perspektiv. Hvis du har långsiktiga mål så må du också samla in alltså information om vad som sker på lång sikt. Du må ha goda surveydata och så vidare. Så att det är inte något i sig själv som på en måte tillser att, att results-based management må bli kortsiktig. Det handlar om hur du praktiserar det på. Och det finns en perfekt måte att driva målresultatstyrning på. Så det må hela tiden förbättras. Och här är kanske ett område där mer långsiktig tänkning kunde ge ett bättre mål- och resultatstyrning. Ja. Kim, något att lägga till där? Ja, nej, jag håller med om det. Men jag tror också att när man gör utvärderingar med långsiktiga tidsperspektiv, då är det ju ofta så att det visar sig ju att målen har förändrats under tiden. Så att det i sin tur, det komplicerar ju arbetet med vad man samlar samla data om och hur man belägger kausalitet kring en mål som hela tiden förändras. Och det är ju oundvikligt, för den här förändrade målbilden är ju också ett uttryck för lärande i systemen. Så det är ofta positivt. Men det kan väl också innebära att när man föder in sån kunskap så innebär det att man har ett kanske ett lite mer avslappnat förhållande till mål och målsättning som någonting som inte är sanningar huggna i sten utan sånt som förändras över tiden. Och det kan nog vara ganska nyttigt. Och jag tror också det kan vara bra för tilliten i ett system, att man har samma bild av historien i systemet, att man har en gemensam förståelse av hur utvecklingen sker. Så på det sättet skulle man kunna säga att en bra bild på historien är kanske, om inte en förutsättning, så i alla fall någonting som samverkar med hög tillit i ett organisatoriskt system. Eller kan jag få träcka fram det Laura Talje sa i sitt kapitel som jag syns är väldigt bra, och det är att vi måste ha fokus på vad de som lever i de här projekten och tilltagen vill, för då blir fokuset långsiktigt. För att det hon sa är att hvis du evaluerar med tanke på vad projektet uppnådde så får du kanske ett kortsiktigt perspektiv. Men hvis du spör folk som blir utsatt för projekten så är inte de intresserade i projektet per se. De är intresserade i livet sitt. Hur är en av de skolorna och hur är de hälsoförhållanden och boförhållanden och så vidare. Så att hvis du ändrar perspektiv från projekt till befolkning och till att spöra dem vad är det egentligen som rör sig, så får du naturligt nog ett mer långsiktigt perspektiv som var hennes upplevelse i de fallstudien från EU. Ja, det tycker jag var så bra sagt, så då känner jag att vi rundar av diskussionen där. Jag får tacka så mycket för er medverkan. Den här tack, boken. Marcus. Va? Tack Marcus, det var trevligt. Ja, tack Ida. Och den här boken, som sagt, vi ser upp igen. Nu finns att köpa ladda ner då på nätbokhandlar. Jag måste klaga på Kim att den var lite, och Ida, att den var lite dyr, tyckte jag. Men väldigt mycket bra innehåll. Så kom jag med en kritik där också. Vi hoppas på att på ganska kort sikt återkomma med fler seminarier och samtal och liknande från SVUF i alla fall. Så gå gärna in på vår hemsida på svuf.nu för ytterligare information om aktiviteter. Och vi har redan nya såna här samtal och diskussioner om utvärdering på gång. Och vi vill också gärna uppmana er att komma in med förslag på teman, böcker och frågor som SVUF kan anordna seminarier, samtal och liknande runt. Och ni är också mycket välkomna att inkomma till oss med information om utvärderingsrelaterade händelser och som vi eventuellt kan berätta om då på vår hemsida. Stort tack!
Tack för att ni ville vara med, Kim och Ida. Hej, hej. Hej.